påsen på en hund. Mm. Och om den är bryter kanten här, för att här tänkte jag att det är som en glasskiva där. Om jag bryter igenom den och håller kvar i 2 sekunder blir det en träff. Mm. Så det du ska få göra är att säga träff. Eller vi kan köra på engelska. Säg hit. Om jag bryter i 2 sekunder. Om jag inte bryter i 2 sekunder så gör vi ingenting. Så taggpunkten är hit. Yes. Hit. Det du ska göra nu är att säga miss om jag är ovanför men inte bryter, eller om jag bryter men kommer upp före 2 sekunder. Så ovanför men inte en hit, då är det en miss. Nej. Så taggpunkten är miss. Och där måste vi fråga expertisen. Mm-hmm. Ja, nej, men tänk åt något på det. Det är kul nu. Mm-hmm. Ska det räknas? Alla runt bordet. Ska det räknas så fort man är ovanför? Ska det räknas som miss om man passerar över? Nej. Nej. Måste vi få kolla? Ja, det är ju faktiskt så vi lyssnar ju. Tack, vi inte. Den träningen är observerat av andra sådana här. Nej, utan det ska vara ett stopp. Mm. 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 Super. Nej, taggpunkten är miss. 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 Nej. Nu har du kvar också. Miss. Ska vi blanda då? Så nu blir det både hit och miss. Så att jag kommer att tagga för båda. Så taggpunkten är hit eller miss. Det är en fusk taggpunkt, by the way. Okej, beredd? Paus.